Hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Bank. Jag heter Mattias Karlsson och är analytiker här på banken. Vi ska starta det här eftermiddagspasset med en presentation av Candles Scandinavia. Och jag har nöjet att presentera vd:n och grundaren Viktor Garmiani. Ja, mitt namn är Viktor Garmiani. Jag är vd och grundare för Candles Scandinavia och tänkte idag berätta lite grann om bolaget, var vi är just nu, men också fokusera en del framåt på hur vi kommer utveckla bolaget mot nästa steg. Jag börjar då med första steget. Vilka är vi? Vad är Candles Scandinavia? Candles Scandinavia är idag en storskalig producent av 100% naturliga och miljövänliga ljus. Våra ljus säljs i premiumsegmentet. Det här är ett exempel på ett doftljus vi gör. Väldigt ofta är det ljus gjorda i exklusiva förpackningar, snygga glas. Men framförallt är innehållet det som gör det unikt. Där vi gör våra ljus på 100% vegetabilisk och 100% vegan vax. Som vi har utvecklat själva här i Sverige. Och tittar man då på vad det vi egentligen gör är att förändra marknaden från att vara petroleumbaserad. Petroleum är en restprodukt från paraffin, det olja som man tar upp. Och paraffin är någonting som är varken miljövänligt eller speciellt nyttigt att andas in. Och vi ersätter paraffinet med vår svenskodlade raps som då själva vaxet bygger på. Och det här är någonting som tyvärr få konsumenter än så länge känner till, att det är paraffin man har i sina ljus och paraffin är olja. Och det är också någonting som Candles Scandinavia kommer ta en ledande position att informera vidare och se till att öka kännedomen om vad det är de flesta konsumenter faktiskt då använder i sina ljus. Och att det finns ett bättre alternativ. Det vi erbjuder kunderna är framförallt den miljövänliga och den naturliga aspekten. Men som bolag har vi också en väldigt hög customizing level. Det innebär att vi jobbar utifrån och in. När vi vänder oss till ett nytt varumärke, det kan vara ett varumärke, det kan vara en större butikskedja, H&M, Kicks, Åhléns, holländska Rituals, så har ju varje kund sitt eget koncept, sina egna produkter och hur man vill marknadsföra det. Och det som Candles Scandinavia gör i väldigt hög grad är att möta kundens egna varumärke och verkligen leverera deras DNA. Så beroende på vad det är för doft de vill använda, vad det är för typ av glas, förpackning, om det ska vara färgad vax, om det ska vara vitt vax och så vidare. Och volymer och packning, så är vi där och anpassar det väldigt, väldigt mycket till kunden. Samtidigt som jag nämnde initialt så jobbar vi i premiumsegmentet. Och det innebär att våra ljus håller väldigt hög kvalitet. Och vi fokuserar väldigt mycket på kvalitet, kvalitetstester, men också säkerhet och säkerhetstester. För att verkligen säkerställa att våra ljus brinner optimalt och är så säkra som möjligt. Lite grann om bolaget då. Vilka är vi? Jo, vi har tre grundstenar i bolaget. Till att börja med så är vi ett tillväxtbolag. Vi har vuxit med mer än 50% de senaste 3 åren. Vi har också vuxit lönsamt. Vi har alltid haft en lönsam resultaträkning och visat på plusresultat. Men vi har vuxit väldigt, väldigt mycket. Och tittar man framåt så har vi en väldigt tydlig tillväxtplan. Vi har till marknaden berättat att vi har som mål att växa minst 30% per år, årligen. Vi ska dubbla bolagets storlek var tredje år. Och tittar man på det här innevarande året där vi har brutet räkenskapsår med bokslut sista april och vi har 9 månader bakom oss, så har vi under de här 9 månaderna vuxit med 45%. Och tittar vi isolerat på senaste kvartalet så var tillväxten 66%. Så vi ligger väl över målet och framförallt så accelererar vi vår tillväxttakt, vilket är helt enligt plan och bolagets ambitionsnivå. Det andra är att vi är ett miljöbolag som endast verkar där vi kan tillföra något mer miljövänligt. När vi produktutvecklar, när vi tittar på vilka produkter vi ska erbjuda marknaden och hur vi generellt arbetar i bolaget, så är miljö och miljöaspekten en väldigt, väldigt viktig del av bolaget. Kan vi inte ha ett mer miljövänligt alternativ så har vi ingenting att tillföra och då lanserar vi inte och erbjuder inte produkten. Så att det är otroligt viktigt att vi hela tiden har miljöaspekten och det miljövänliga som en grundsten i bolaget. Och det tredje som jag också personligen tycker är en väldigt viktig del av bolaget, det är att vi är ett entreprenöriellt bolag. Vi är ett bolag som har vuxit väldigt mycket, inte bara omsättningsmässigt men också antal kollegor och nya medarbetare som vi rekryterar i väldigt snabb fart. Och en av de delar som
hela ledningsgruppen och inte minst jag själv som vd har stor fokus på, det är att behålla och implementera den entreprenöriella andan i bolaget. Så vi fortsatt är snabbfotade, hands-on och behåller vår snabbhet och entreprenöriella anda. Det är också något som jag ska säga är inte en självklarhet. När man växer så finns det risker om vi inte fortsatt fokusera på detta att bolaget inte kan behålla det. Därför är det otroligt viktigt att hela tiden jobba med det. Lite grann om marknad och marknadsöversikt då. Hur stor är ljusindustrin och hur ser det ut? Jo, det är en traditionellt petroleumbaserad industri, som jag sa. Råvaran i de flesta doftljusen idag är paraffin. Paraffin är en restprodukt från råolja. Och tittar man på marknaden så är de absolut flesta doftljusen i hela världen idag gjorda på antingen 100% paraffin. Det är bara råolja man tillsätter doft och så vidare. Eller så gör man en blend med paraffin och naturliga råvaror. Vilket naturligtvis är väldigt bra. Det är ett steg i rätt riktning från industrin att bli mer miljövänligt. Men tyvärr inte tillräckligt stor steg för att på riktigt vara miljövänlig. Utan det är ett steg i rätt riktning men de har väldigt svårt att ta bort paraffinet. Jag kommer lite längre fram till varför det är så och vad som gör det så svårt. Och där vi som enda bolag i storskalig produktion gör 100% naturligt och 100% vegetabiliskt. Ja, vad är det som kännetecknar Candel Scandinavias ljus och vad är det som gör det annorlunda? Som jag nämnt, miljöaspekten, det är miljövänligt, det är förnybar råvara. Vårt vax har som bas svenskodlad raps, väldigt mycket från Skåne som det odlas och är naturliga fetter. Men det har också andra aspekter. Den brinner mycket lugnare. Den brinner mycket renare. Den har betydligt lägre sotningsnivå. Och den har en visuell mycket snyggare, krämigare yta. Och tittar man då på fördelarna mellan paraffin och naturliga råvaror är som jag sa, förutom att det är miljövänligt och förnybar, också hälsoaspekten kring vad man andas in och på vilket sätt den brinner lugnare och renare. Tittar vi på marknaden så har vi på Candel Scandinavia bestämt att vår adresserbara marknad är Europa. Vi har, som jag nämnde, en ledande position i världen. Vi är ensam i världen på att göra storskalig 100% naturlig doftljus. Men vi har valt av praktiska skäl att kommande år i huvudsak fokusera på Europa. För Europa är stor nog och det är en otroligt stor marknad för oss att verka inom. Att titta på USA eller Asien och Mellanöstern är naturligtvis bra potential. Men det får komma lite längre fram. Idag har vi väldigt stor fokus på de europeiska storkunder. Och där vi ser en adresserbar marknad som är på 24 miljarder kronor. Varav doftljusdelen står för 9 miljarder kronor. Vår marknadsandel idag är så lite som 3 promille, innebärande att 99,7% av marknaden är tillgänglig och en otrolig tillväxtpotential naturligtvis i och med det. Tittar man då på konsumentled som jag nämnde så är det tyvärr få konsumenter som vet att det man använder är paraffin. Och vad är paraffin? Jo, det är en restprodukt från olja och det är inte varken miljövänligt eller hälsosamt. Och där har vi som det ledande bolaget en resa att göra och verkligen informera marknaden om detta. Men om man frågar då konsumenterna om de är beredda att betala för ett bättre alternativ och om de tycker det är viktigt att ha ett bättre alternativ så talar siffrorna sitt tydliga språk. Där det finns en väldigt stor vilja att både betala en premie och faktiskt köpa ett bättre produkt. Men också ta reda på vad det är jag har i ljuset och vad det är som vi använder. Nu ska jag säga så också att våra ljus faktiskt inte är dyrare än paraffinljus. Utan våra produkter har exakt samma pris. Därav den tillväxt som vi har haft. Att när vi erbjuder en bättre produkt som är miljövänligare och hälsosammare till samma pris. Så har vi då en väldigt, väldigt stor efterfrågan. Men när man frågar konsumenterna så skulle man kunna ta ett högre pris om man ville. Och tittar vi då på producentled, hur marknaden ser ut, så är det en väldigt fragmenterad marknad. Det finns otroligt många producenter. Bara i Europa finns det ett 50-tal producenter som tillverkar doftljus.
Och det finns inga riktiga dominanta storspelare, utan många bolag i liten och medelstorlek som verkar på marknaden. Och tittar man då på marknadstrender så ser vi här siffror där man ser att doftljusindustrin växer, heminredningsprodukter växer, ljus överlag växer. Vi har siffror som tyvärr inte är helt uppdaterade. De senaste tillgängliga siffrorna visade på tillväxttakt på årlig basis på 4,4%. Vi tror att den har ökat avsevärt. Samtidigt som vi på Candace Scandinavia har inte i huvudsak fokus på marknadstillväxten, även om det naturligtvis är väldigt intressant att marknaden växer och med 7-8%. Utan det vi ser som vår absolut största potential är att ta marknadsandelar och de 99,7% av marknaden som är lediga och fortsatt är paraffinblend eller paraffinbaserade. Och det är där vi fokuserar att ta över fler och fler varumärken och butikskedjor stoftljus som vi kan tillverka åt dem. Jag har nämnt att bolaget haft en väldigt stor tillväxthistoria bakom sig och vi har en tillväxtplan framåt. Och jag tänkte nämna några milstolpar som har varit viktiga i den resan senaste året. En av de största begränsningarna i bolaget är faktiskt vår egna interna produktionskapacitet. Och vi har jobbat väldigt aktivt med att öka kapaciteten och möta efterfrågan. Det har gjort att vi på det senaste året har mer än sexdubblat vår produktionskapacitet. Drygt ett år sedan så hade vi en produktionskapacitet på cirka 4,500 ljus per dag. Det ska sägas att det är mycket för att vara 100% naturligt ljus. För de få producenter som gör 100% naturligt ljus gör det i nivåer på 100, 200 eller 300 ljus om dagen. Så fort man skalar upp det så börjar problemen komma. Och jämfört med dem, när vi har legat och taktat ungefär 4-4,500 ljus om dagen, så har det varit en väldigt hög produktionsoutput. Det har vi genom flera åtgärder, både maskinell investering, utöka produktionslinan och maskinen, men också tillsätta ytterligare team för att gå upp i tvåskift i produktionskapacitet, ökat det till mer än 25 000 ljus om dagen. Som jämförelse så är det mer än en full långtradare per dag som lämnar vår fabrik med doftljus som går ut över hela världen egentligen via våra internationella kunder. En väldigt viktig milstolpe. Det andra som också är en väldigt bra bas inför kommande tillväxt är att vi har bytt affärssystem. Som tillväxtbolag så är det lätt hänt att man har ett antal olika system. Vi hade så mycket som 7 olika system vi jobbade i. I princip ingen av dem samverkade, utan det var standalone system. Vissa av dem var små bokföringssystem eller säljstöd eller produktionsstöd. Ett par av dem var byggda för oss av konsulter. Och där vi för drygt ett år sedan ersatte alltihopa med ett system. Och det är Microsoft Dynamics som är molnbaserad och väldigt modern. Och där har vi all vår operationella verksamhet samlad. Allt från säljstöd till bokföring, fakturering, produktionsplanering, inköp med mera. Och har ökat effektiviteten. Och det vi ser också med att allt eftersom vi använder systemet mer och mer framöver kan öka effektiviteten än mer. Den enligt mig viktigaste tillväxtfaktorn i ett bolag är teamet och personalen. Och därför så har vi också fokuserat väldigt mycket på att bygga vårt team och började naturligtvis med nyckelmedarbetare och rekrytering av flera viktiga positioner. Och tittar vi ett år tillbaka så har bolaget byggt en väldigt kompetent och stabil ledningsgrupp som täcker varsin ände av verksamheten. Sälj, supply chain, ekonomi, inköp och så vidare. Och vi har rekryterat mycket, många nya kollegor. Vi har också stärkt upp inom produktutveckling, labb, forskning med ny research and development chef. Och de i sin tur har stärkt upp sina team och vi har rekryterat många nya medarbetare. Jag nämnde vår kapacitetsbrist som vår största begränsning, för vi har väldigt stora efterfrågan från kunderna. Och för att klara av den tillväxtplanen som vi har så behöver vi också en ny fabrik. Ett projekt som vi har jobbat med i drygt ett år och ungefär ett år framåt så flyttar vi in i vår nya fabrik. Vi har idag en tomt i Örebro där vi finns på 65 000 kvadratmeter. Ett väldigt bra skyltläge men också väldigt bra logistiskt läge. Och där vi kommer att uppföra en ny väldigt modern fabrik på 12 000 kvadratmeter.
Vidare så har vi för drygt 4 månader sedan noterats på Nasdaq First North och blivit publika. I samband med det fick vi in en emissionskapital som vi använt för tillväxt, precis som vi lovade marknaden. Att vi ska ta in kapital, bygga organisationen, bygga ut vår storlek för att på riktigt kunna växa ännu snabbare. Och tittar man då på verksamheten så har vi idag 3 stycken affärsområden. Det är private label, där tillverkar vi kundernas varumärke, som i det här exemplet. Och där sällan står Candle Scandinavia på produkten, men där vi är producenten bakom det hela. Det andra är det vi kallar för brands. Brands är vår distributionsverksamhet. Där har vi idag agenturverksamhet och distributionsrätt i hela Norden för världens största doftljusmärke Yankee Candle, men också världens näst största doftljusmärke som heter Woodwick. Och det tredje och mycket spännande affärsområdet som startades för ett halvår sedan är Home Party, där vi via egna varumärket Leonore säljer ljus direkt till konsument via Home Party-divisionen. Bläddrar fram lite snabbt så ser ni att vi i private label-området haft en genomsnittlig tillväxttakt på över 80% per år de senaste 3 åren. Och där jag, som jag nämnde tidigare, har en 100% naturligt vax, men också en väldigt hög kundanpassning som vi erbjuder kunderna. Och där vi säkerställer en väldigt hög kvalitet rakt genom vår produktion. Även i brands med våra externa varumärken Yankee och Woodwick har vi haft en väldigt snabb tillväxt. Även där finns det stor potential. Och där vi har då vuxit med cirka 27% de senaste åren. Och det senaste Home Party, där har vi redan från start över 800 säljare anslutna till oss som vi säljer våra produkter. Och där vi nu med lättnader i restriktioner från covid hoppas kunna öka försäljningen avsevärt. Och min slutbild är en sammanfattningsbild där vi ser att vi går en ljus framtid till mötes. Vi har en väldigt stor tillväxtpotential. Vi har också en väldigt stor tillväxtambition och vi tror oss ha stora möjligheter att leverera på den. Vi har, som jag nämnde tidigare, noterats på Nasdaq för att kunna ta in kapital och därmed kunna ta en ordentlig steg uppåt och göra stora investeringar, vilket vi har gjort. Och vi har vuxit precis enligt plan, fast egentligen lite mer och lite snabbare, där vår löfte om att växa med minst 30% är en väldigt viktig del och att vi ska också växa lönsamt som är en del av bolagets tydliga strategi. Och där vi senaste kvartalet har vuxit med 66%, mer än det dubbla än vår lovade tillväxttakt. Och framåt så kommer vi jobba väldigt mycket med att etablera oss mer i Europa och se till att få upp vår nya fabrik och till mötes gå efterfrågan för att på riktigt ställa om doftljusindustrin mot ett mer hållbart och miljövänligt alternativ. Tack Viktor. Mycket spännande presentation. Och nu övergår vi till en frågestund. Och jag tänkte börja med att fokusera på den här nya fabriken. För det är ju väldigt spännande att ni bygger en helt ny modern fabrik som fokuserar enbart på hållbara ljus. Och ni har ju vuxit kraftigt med ökad produktionskapacitet. Men hur mycket mer, om man säger potentialen i den här nya fabriken, om man nu jämför med de här 25 000 ljus per dag, om man skulle sätta någon procent på det, och vad är så att säga potentialen och hävstången då i termer av produktion och potential omsättning? Om vi tittar på antal ljus, som jag nämnde, idag gör vi 25 000 ljus per dag i den fabriken vi har nu. I den nya fabriken kommer vi naturligtvis ta med oss den produktionslina vi har nu, plus ytterligare en hög kapacitetsproduktionslina. Och kapaciteten femdubblas, 500% ökning i produktionskapacitet direkt från dag ett. Men vi har också en fabrik med väldigt stor tillväxtpotential. Tittar man på den markyta vi har köpt så är den betydligt större än vad vi behöver för de 12 000 kvadratmeter vi bygger. Och tanken med det är att vi ska kunna bygga ut även själva fabriksbyggnaden och installera fler linjer och växa. Så att vi har tagit höjd för många års snabba tillväxt framöver. Mm. Och sen när den här fabriken då, med nya produktionslinjer kommer igång, kommer ni fylla upp den med enbart kapacitet eller med volym från nuvarande kunder, eller är det också tanken att ni kommer att få nya kunder?
Ja, idag är det faktiskt tyvärr så att vi får tacka nej till kunder. Och vi har valt att premiera befintliga kunder. För vi har tillväxt väldigt mycket genom befintliga kunder som vill lägga mer av sina produkter hos oss. Ha fler artiklar i miljövänlig kvalitetsljus än det de initialt börjar med. Plus att vi har många nya kunder som naturligtvis vill bli kunder. Och i det valet så försöker vi premiera de befintliga kunderna och verkligen säkerställa att vi kan växa med dem. Och det är den möjligheten vi får att faktiskt också ta in nya kunder som är viktigt för oss och för industrin i och med den nya fabriken. Så det kommer vara fokus på båda delarna, men då äntligen också kunna ta in lite nya kunder. Och ja, ni växer organiskt med 45% de första 9 månaderna. Och målet är 30%. Och sen har vi en marknad på 9 miljarder i Europa. Och ni har 3 på miljard av den. Om man tänker sig så här, hur ser möjligheterna ut för kompletterande förvärv och växa även via den kanalen? Mm. Det finns naturligtvis väldigt tydliga förvärvs... potential. Och det är något som bolaget kan komma att titta på lite längre fram också. Det är en väldigt stor marknad. Det finns väldigt många sätt att växa det på och man kan ta in både nya produkter och förvärva en del bolag. Så att, vi har idag inga förvärv som är aktuella, men det är en väldigt intressant potentiell framöver. Absolut. Sen tror jag också, med tanke på det här extrema marknadsläget som vi nu befinner oss i och den tragiska situationen i Ukraina. Hur påverkas Candles av så här ökade oljepriser, ökade fraktpriser och även nu då en svagare svensk krona? Ja, det är väldigt tragiskt som du säger, det som händer och den situation vi har i världen. Vi har ingen direkt påverkan på oss just nu. Men naturligtvis när oljepriset går upp så går paraffinpriset upp. Och det gör ju att våra produkter i relation till våra konkurrenters produkter blir mer prisvärda. På samma sätt i och med att vi köper ganska mycket i SEK, men vi säljer väldigt mycket euro och vi är exportfokuserade och vill mer ut i Europa, så gynnas vi av en svag krona och att europriset går upp. Så det ser ut idag en kombination med högre fraktpriser och högre oljepris och samtidigt en svagare krona, så är det tre positiva aspekter för oss som samverkar och bör på sikt ha en ganska stor positiv effekt. Okej, om vi då vänder oss till ert nyaste affärsområde, Home Party, vilket låter väldigt spännande. Och jag tänkte bara, om du skulle kunna utveckla lite grann potentialen här, för det är ditt nytt verksamhetsområde och omsättningen är ju, har vi inte riktigt sett vad den genererar. Men alltså, vad är så att säga potentialen här i just det här, den här typen av försäljnings- och distributionsverksamhet? Det har en väldigt, väldigt stor potential. Det är en kanal där man på riktigt kan komma till tals hos kunderna och visa dem fördelarna med våra produkter och att visa att det är 100% naturligt och diskutera. Så att i och med att vi har produkter som har tydliga fördelar så gynnas vi i de sammanhang där vi kan komma närmare kunden. Samtidigt så är det här en industri som omsätter väldigt mycket i världen, home party-divisionen överlag. Och det bolag som tidigare verkade i Norden och sålde den här typen av produkter, när de la ner sin verksamhet så omsatte de 83 miljoner kronor. Och vi har ambitionen att på sikt nå det här och betydligt mer. Så det finns en väldigt, väldigt stor potential. Och det som är viktigt för oss för den delen är att på riktigt kunna komma ut och ha home parties och träffas. För det är väldigt viktigt för den typen av försäljning. Så att, det ser vi fram emot nu när covid allt som lägger sig och blir mindre påverkande i våra liv. Och de 80 miljonerna skulle kunna säljas i relation till er nuvarande omsättning som ligger på runt 140 miljoner kronor. Precis, exakt. Jag tror dock att potentialen är betydligt större på sikt. Ja. Okej. Jag skulle gärna tacka Viktor för en fantastisk presentation. Mycket intressant. Och sen skulle jag vilja tacka våra lyssnare också för att ni har lyssnat. Tack så mycket. Ha en bra dag.